Välkomna tillbaka till ännu ett rafflande avsnitt av LTHs julkalender 2012. Ja. Idag har du plockat med lite roliga grejer, ser det ut som. Ja, lite mätkolvar, som det heter. Två stycken här på sidorna på 100 ml och en i mitten på 200 ml. Och de har sin markering här uppe vid strecket. Det är det som är 100 respektive 200 ml då. Precis. Just det. Och den ena är fylld med... Helt vanligt kranvatten och T-röd. T-röd är ju vanlig etanol egentligen. Etanol som man kan köra sin bil på numera. Vi valde T-röd bara för att den har lite färg i sig så att det ser lite roligare ut egentligen. Ja. Vi ville inte åka och tanka så här i december. Nej, tyckte vi. Och den i mitten är då såklart helt tom också. Ja. Som ni kan se, den innehåller ingenting. Nej, exakt. Och den har sitt streck här uppe. Ja, det blå strecket. Ja, och nu då? Nu ska jag visa för att i kemins värld så är det inte alltid 1 plus 1, 2. I alla fall inte när man pratar om volym. Det låter lite konstigt. Det gör det. Eller hur? För när man blandar ett glas mjölk med ett glas mjölk får man ju 2 glas mjölk. Ja. Det blir ganska precis, tror jag. Dubbelt så mycket blir det helt enkelt. Ja. Men ibland så blir det inte alls så. Nej. Som vi ska visa nu. Då har vi en tratt här. Som vi sakta får ner i. Och så fyller vi på med 100 ml vatten. Så vi får med allting sånt där. Och sen tar vi vår T-röd. 100 ml. Och för ner i också. Ska vi se vad som händer. Man ser att det blandar sig väldigt bra där nere. Men det kommer inte riktigt upp till strecket. Nej, det kommer inte helt upp. Det saknas faktiskt 3 cm i alla fall. Ja, något sånt. Så det blev inte 2. Nej. Volymmässigt ska vi säga. Såklart. Och det beror på att emellan de små vattenmolekylerna, som vi kan illustrera med mina händer här, så finns det lite utrymme. Och däremellan så kommer de här etanolmolekylerna och lägger sig. Och kurrar in sig lite gott så att de tar lite mindre volym. Hmm. De utnyttjar vattenmolekylernas volym lite bättre alltså. Ja, och då får vi det här att det saknas. Eller saknas, men det är inte 2 helt enkelt. Nej. Lite konstigt, men häftigt. Häftigt, ja. Det här kan ni givetvis göra hemma. Ni behöver inte ha mätkorvar, ni kan ha vanliga glas. Men ni får mäta så noggrant som möjligt då för att få så mycket utslag som möjligt. Så tydligt som möjligt. Var försiktig när ni använder T-röd bara eller etanol, för att det är ju väldigt brandfarligt om man ska vara försiktig med det. Ja. Annars är det bara att köra på helt enkelt. Yes. Tack för idag, Ulf. Tackar. Hejdå. Hejdå.